Hej på du! Jag vet att vi har pratat lite grann om printstilning men jag tänkte att vi tar och pratar lite grann till om hur vi gör för att stila upp våra utskrifter och kanske framförallt varför. Faktum är att det här med att kunna stila upp printsaker är beroende på vad det är för sajt naturligtvis. Det kan vara väldigt viktigt. Vissa webbsidor behöver man inte kunna ha någon uppställning för print överhuvudtaget men så finns det naturligtvis en del andra sajter som exempelvis receptsajter. Det är ett klockrent exempel på när vi vill ha en utskrift på ett papper som ska vara minst lika bra som den vanliga utskriften är så att säga. På samma sätt som vi använder mediaregeln för att göra till exempel responsiv webbdesign så använder vi även mediaregeln för att göra ska, saker som har med utskrift att göra. Mediaprint print säger vi i sådana fall. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på hur vi kan förbättra utskriftslayouten helt enkelt och för att göra det där så skriver vi snabel och media mellanslag print däremellan så gäller så skriver vi stilreglerna som vi, som vi vill ska gälla bara för utskrifter. Normalt sett så tittar vi på webbsidan på någon form av skärm men allting som ligger under print är det som kommer att visas upp när du skriver ut sidan. Som vi sa alldeles nyss, just receptsajter är saker som är väldigt bra att kunna ha en bra fungerande print på. Det finns många saker som vi inte vill ha med på ett papper och tänkte jag pra, vi tar och pratar om sånt om en liten stund men eh, det, det som det gäller om det det handlar om är att tänka på när jag har ett papper med webbsidan utskriven vad vill jag ha kvar? Okidoki. Eh, vad är det då som vi antagligen vill anpassa på just utskriften och eh, saker och ting som inte ska finnas på webbsidan eller på utskriften eller vice versa. Okej, okay, om vi tänker efter lite grann. Om vi har ett papper framför oss. Här är ett papper. Eh, menyn. Hur viktig är den? Har ni försökt att trycka på ett papper för att Kom att en sida, det funkar inget vidare va? Meny känns som en sån här grej som vi kan eventuellt ta bort. Eh, saker som inte är aktuella kan vi ju naturligtvis ta bort. Exempelvis navigationer, annonser väldigt vanligt att vi vill ta bort också. Man kan vilja ha kvar annonserna naturligtvis också. Det kan ju ge extra inkomst åt sidan. Att helt enkelt titta på sidan och komma fram till vad är det för element på sidan som faktiskt inte behövs och de tar vi helt enkelt och döljer. Okej, okay, det är första steget. Nästa steg. Det finns många saker som vi kan behöva anpassa på sidan till exempel färger. Om jag har en väldigt mörk bakgrund med vita bokstäver när jag skriver ut den sidan så vill jag kanske vända på det. Jag vill inte att vi ska få ett helt svart A4-ark utskrivet med lite vita mellanrum där det är bokstäver. Det låter lite omiljövänligt för tonen så i sådana fall vill vi nog antagligen ha ett vitt papper med svart text på. Vi vill antagligen inte ha något nästan svart utan helt svart. Vi vill antagligen ha en bakgrund som är helt vit också för att inte behöva slösa toner på sådana grejer. Många andra saker kan man tänkas behöva kolla över också. Eh, Textstorleken kan behöva ändras, radavstånd, färgsättning på olika saker. Det finns mycket man kan göra vad det gäller typografi för att få en utskrift så bra som möjligt. Allting vad det gäller layouten med å, avstånd och hur mycket papper vi nyttjar, whitespace och så vidare. Vi upplever white space på ett annorlunda sätt när vi läser på ett papper mot om vi tittar på en skärm. Så för att göra en riktigt bra print så behöver du på samma sätt som du behöver anpassa din vanliga stilmall för skärm så behöver du lägga tid även på att anpassa stilmallen för utskrifter naturligtvis helt beroende på vad det är för sida. Vissa sidor skriver man ut och vissa sidor skriver man väldigt sällan ut naturligtvis. Vi vill använda media queries för utskrifter av många olika anledningar. Det kan i många fall handla om att spara på bläck och spara på toner. Vi kanske vill spara på papper. Vissa saker kommer att printas ofta, till exempel recept på pannkakor och en sån här typisk grej som alla människor skriver ut. Det kanske finns någon som kan recept på pannkakor i huvudet, det är mycket möjligt. Jag kan inte. Så det finns många saker som ofta skrivs ut och så finns det många saker som väldigt sällan skrivs ut. Om du säljer bilar, till exempel den här startsidan på de olika bilmodellerna, den skrivs antagligen inte ut så himla ofta. Men det finns många anledningar till varför vi på många sidor vill göra en bra och optimerad print CSS. Så hur gör vi då det? Media print heter ordet för dagen och det vi vill göra är att till exempel dölja vissa element. Header, footer och sidebar vill jag kanske inte ha på sidan när den är utskriven. Jag kanske bara vill ha själva content-delen, själva main-delen utav sidan. Kanske vill jag att min content-del skall inte låta inte försvinna så att säga plats som sidewaren tog upp utan den ska skrivas ut i fullbredd. Jag vill kanske inte ha några onödiga marginaler på pappret. Jag vill gärna använda eh, storleksmåttet PT eller points eller punkter för att skriva ut därför att skrivare är väldigt anpassade efter just storlekstypen PT på, på normalt sätt i alla fall. Så det finns en del olika saker som man vill göra för att få en print-layout på ett bra sätt. Och vad är det då som är viktigt att tänka på när vi gör någonting för print? Läsbarheten är precis som vanligt jätteviktig. Ofta så skriver vi ut någonting för att vi vill kunna läsa det efteråt så var väldigt noga med att se till att texten som du skriver ut är läsbar och att den är tydlig på utskrifterna. Du kan behöva anpassa typografi och kanske behöva anpassa så att du har andra fonter, radhöjder och kanske andra textoläker, Vad vet jag för att det ska bli så bra som möjligt. Innehållsanpassning? Ja, allt som finns på en webbsida gjord för skärm vill du antagligen inte skriva ut på papper. Antagligen finns det en del saker som du inte vill ha utskrivet. Vi har sagt om vissa saker som är helt enkelt onödiga eller irrelevanta som till exempel navigationsmenyer och sådana här saker. Det kan vi helt enkelt ta bort när vi ska innehållsanpassa saker. Layouten på sidan i stort, ja vi vill ju anpassa och kanske justera layouten på sidan för att den ska passa just in på utskrift på papper. Sen kan man ju diskutera om vilken storlek på papper det finns ju naturligtvis A4 som är den vanligaste. Kanske vill vi ha någon separat layout för just A3 papper och så vidare och så vidare. Normalt sett så brukar vi dock inte tänka på olika storlekar än just A4. Man kan i CSS även säga till var vill vi ha sidbrytningar och så vidare. Eh, vi har pratat också om bilder och färger. Eh, utskrifter som är svartvita har eh, vissa fördelar och vissa fördelar har färger i vissa bilder också. Se till att i alla fall alla bilder som du använder dig av är gjorda på ett sådant sätt att det funkar bra på utskrifter. Okej. Okay. Dölja och hantera bakgrundselement. Det här görs faktiskt automatiskt i de flesta webbläsare. Om du har en image så kommer en image att visas upp. Men som vi kommer att lära oss senare så kan du ha en bakgrundsbild på en yta. Låt oss säga att du har en header-del på din sida. Du kan lägga en background-image på den här header-bilden. Nu för tiden funkar nästan alla webbläsare på det sättet att den tar automatiskt bort alla bakgrundsbilder. Man kan be den naturligtvis att visa upp bakgrundsbilder men normalt sett så tas sådana där bakgrundselement helt enkelt bort. Sedan när du har justerat färdigt allting då är det ju naturligtvis dags att testa. Du behöver inte skriva ute på papper normalt sett. Du kan även testa genom att trycka Ctrl-P eller Alt-P på datorn och se en förhandsgranskning av hur din webbsida skulle kunna tänkas se ut. Jag tänkte vi tar ett litet kort exempel på där vi tar och och anpassar en webbsida så att den helt enkelt funkar lite bättre för just print. Hoppar in i lite kod och jag har en hemsida som ser ut på det här sättet. Jag har en liten logga, jag har en liten meny, jag har ett blogginlägg om skidåkning och jag har en fotter. Så det ser sidan ut och jag tänkte vi kan väl ta och anpassa våran stilmall en aning så att det här ska funka lite bättre. Vi börjar med att byta typsnitt på alltihopa. Jag säger att fontfamiljen som jag vill använda mig av är den där. Det innebär att den i första hand kommer att se finns typsnittet Cgoi UI? I sådana fall kör vi det. Finns inte den så tar vi nästa i listan. Tahoma. Finns inte Tahoma tar vi Geneva. Tar, finns inte den tar vi Verdana. Och finns inte ens Verdana så tar vi något typsnitt utan seriffer. Så där, vi sparar och eh, observerar typsnittet när jag trycker på reload där. Så där, där fick vi en sida som använde sig av lite annat typsnitt. Okej, vi fortsätter. För mediaprint då så vill jag då ändra lite saker. Vad vill vi då ska ändra på den här? Ja, till exempel så vill jag ju använda punkter som storlek på alla fonter så jag säger för body. Där vill jag använda mig av en font size och den ska vara 12 pt. Om jag nu tar och tittar på min webbsida så ser det precis likadant ut. Om jag däremot trycker Ctrl-p då ser jag mina förändringar. Så förändringarna som jag, gör, som jag gör under media print syns såklart bara i printläge. Okej, nästa grej. Header och footer. Ja, de där delarna behöver inte synas så jag säger display none på de där. Jag tar helt enkelt bort headen och foten när jag är i printläge. Hoppar du webbsidan och reloadar den. Allting ser ut precis som vanligt. Däremot om jag trycker Ctrl-P då ser jag att headerdelen och fotdelen har försvunnit. De syns inte i min utskrift helt enkelt. Okej, vi kan väl ändra en liten detalj till. Vi kan väl ta och säga att Article som var där allting stod. Låt oss säga att jag vill ta bort marginaler och Padding ifrån den där. Och reloadar jag sidan så har jag naturligtvis lite Margins här. Men om jag trycker Ctrl-P så är alla Margins och Paddings som bortplåsta. Det där var i alla fall en liten intro till hur vi kan tänka och varför vi vill använda lite olika utseende när det gäller print. När saker skrivs ut är det helt andra förutsättningar än när vi tittar på saker på en skärm. Så naturligtvis så ska även våra webbsidor spegla detta lilla faktum. Hej!